I'm so fresh, you can suck my nuts. Mind games. Gonna make it the rock at. Fuck that. Fuck. Yes. Okay. What? Fuck. What the fuck? You threw the key at me. No fucking sense. I mean, it's just bullshit. Det var det sämsta jag sett alltså. Vill du se en penta eller? Vill du se en penta eller? Vill du se hur man gör en pentakey? Är du död? Du är fett seg alltså, du kommer ut och ta. Var det sista? Tänk, fortsätt. Hallå? Kom! Ja. Var är du? Hallå? Du kommer dö alltså. Nej!